Äntligen har det blivit dags för att skapa Triss. Ann-Marie har tagit plats i studion. Ja. Hur mår du, Ann-Marie? Mycket bra. Sibbult ligger i Skåne. Ligger i Skåne. Östra Göinge kommun. Men det är inte mycket skånska man hör. Nej, jag är född i Stockholm. Jaha, aha, där ser man. Okay. Vad förde dig till Sibbult då? Det var min mor och far som flyttade till Västra Götaland från början. Och sen flyttade jag själv. Och sen flyttade de ner till Skåne. Och sen flyttade jag ner till Skåne. Det är väl en 6-7 år sedan, tror jag. Det ser man. Och nu är du här. Nu är jag här. Du skrapar Triss. Ja. Varsågod och välj en låt. Tack. Ni blev en pensionär, vet jag också. Ja, det är så skönt. Är det det? Det är det, va? Ja, fast det tar en stund att vänja sig. Har du ställt om då? Är du inne på liksom... Nu är jag inne, för nu har det gått ett år. Ja, det är okej, det är ett så år nu, det tar. Så nu kan jag ta det. Härligt, du får gärna börja skrapa. Tack. Ja, för det kan vara svårt i övergången. Min far är också nybliven pensionär. Ja, för du vet, det är... Antingen skulle man planera förut. Ja. Men det behöver jag ju inte nu. Jag kan ju faktiskt säga till mig själv, säga, nej, jag kan ta det här imorgon. Ja, det är ganska skönt. Man måste vänja sig. Det är ganska skönt. Så här sen... tidigt brukar du inte kliva upp då? Som jo. Ja, så det gör du ja. Då? Ja. Jag är en sån här morgonmänniska. Det är bra. Det så jag går gärna upp vid 6-7 tiden faktiskt. Låter bra. Hinner du se nästan hela Nyhetsmorgon? Ja, ibland gör jag det, ibland gör jag det inte. Titta, där kom första på 100 000. Där kom första. Ja, annars så är det en lysande lott det där. Är det här bra lott? Det tycker jag. Det skulle nog få godkänt även av Steffo. Nu kom det två på 100 000. Jag ska inte säga något mer. Bara nej, då, du ska vara tyst nu. Okej då. Där kom det en sån. Jag har två såna, va? Ja, visst. Så har vi 2 på 5. Ja, så kommer 100 här. Ja, kom igen då. Oj. Nej, titta! 250 000! Får jag prata nu, Ann-Marie? Ja, det får du vara. Stort grattis! Tack! Vad roligt! Ja, det var underbart. Vad blir det nu då? Ja, det vet jag inte riktigt. Jag, det är en resa i alla fall med min syster och kusin, men det har jag redan beställt. Ja. Den är redan klar. En båtresa, va? Ja. Bland annat till Lübeck. Ja. Får ni köpa lite choklad och Gotland. Åh, vad härligt. Ja, du har en 250 000 att sätta på så. Mycket bra. Stort grattis. Tack.